Irka är tillbaka i ny regi. De två rederierna Destination Gotland och Viking Line har gått ihop för att driva både reguljär trafik och kryssningar med Birka. Så, ett nytt koncept i gammal skrud, eller gammalt skrov kanske man skulle säga. Vad kan man då förvänta sig av det? Det är precis det vi nu ska ta reda på. Det är dags för premiär. Så välkomna och hänga med oss ombord på Birka Gotland. Det är exakt 4 år sedan fartyget var i trafik. Nya namnet är alltså Birka Gotland som drivs av nytt rederi ägt av både Gotlandsbolaget och Viking Line. Röda mattan låg utrullad när vi kom och såklart låg en alldeles speciell stämning i luften. Så var vi ombord! Birka! Välkomna! Välkomna också, Sifans tittare ombord på Birka igen. Hjärtligt välkomna. Jag hoppas att ni är lika sugna på komma ombord och komma iväg som vi är. Det är vi. Och nu är vi trötta på att ligga still. Precis. Hjärtligt. Ja, det körs. Nu åker vi. Ja, precis. Tack, vi ses kanske senare. Det gör vi. Däck 5 var sig ganska så lik, tyckte vi, liksom hytten. Då ska vi se vad som döljer sig här innanför. Och den här utsikten. Det är en väldigt bra hyttkategori det här och jag kan inte minnas någon annan som ser ut exakt som den här, faktiskt. Och även om just premiumhytten bjuder på väldigt fin utsikt genom sitt stora fönster så var det ändå ut på däck vi ville när det var dags för avfärd. Ja, det är ju faktiskt en speciell känsla, hörni! Det är premiärturen! Hur länge har Birka stått still? I många år! Stockholm som fond. Kunde det varit vackrare? Nog blir det ännu vackrare när vi får lite bättre väder. Till våren, till sommaren. En 2 nätters till Gotland kanske. Det är många som kommer återuppleva sina minnen från kanske sommaren, akterdäck, någon som spelar, dansar, något gott i glaset. Men även andra tider på året och även jag får ju faktiskt nostalgiska känslor och det är mycket att minnas, många trevliga kryssningar. Nu är ju faktiskt egentligen bara Birka som fartyg som är detsamma. Det är ju en annan produkt idag och det ska man ha med sig när man kliver ombord. Så mycket mer än det kan vi inte säga än, för vi har bara vistats några få minuter på Birka Gotland som hon nu heter än så länge. Men när vi kliver av då ska vi ge en full recension och framförallt en beskrivning av vad man kan förvänta sig när man åker idag 2024 eller senare med Birka Gotland. Men nog är det en speciell känsla att vara tillbaka. Eftersom detta var den festbetonade premiären så väntade sedan en välkomsttillställning i nattklubben backstage. Här serverades dryck och tilltugg, tal och inte minst fick vi vara med när det klassiska invigningsbandet klipptes av Jan Hanses, vd Viking Line, och Håkan Johansson, vd för Gotlandsbolaget. Välkommen och ni är kul att titta. Jag har mina.
Bandet är klippt och Birka Gotland är nu officiellt invigd. Nu börjar festligheterna, bubblet i glaset, kanapéerna är framdukade. Det väntar en trevlig middag hoppas vi. Och fullt program och fest till långt in på natten. Kanske inte för oss, vi får se. Men Birka Gotland, nu är hon här på riktigt. Lite ombytt, lite uppfräschad och nu är det dags. Och äta middag och det gör vi i salongen, så häng med! Trerättersmiddagen som serverades på premiärkvällen i salongen var helt suverän. En förrätt på havskräfta var min absoluta favorit. Perfekt tillagad oxfilé och lamm fick vi till varmrätt. Och en sagolikt rik och tät chokladdessert avslutade härligheten. Samtalen var både trevliga, intensiva och kryssningsorienterade. Så plötsligt fick vi bråttom tillbaka till nattklubben, för nu var det dags att lyssna på Elisa Lindström. Bland annat så sjöng hon låten Leva, vilket är precis vad vi hoppas att Birka ska få göra i många år till. Här är jag. All right.